och välkomna till Bostock Studio där vi idag har besök av Thomas Hammargren, ordförande för Amplicon. Välkommen Thomas. Tack så mycket. Skulle du kunna börja med att bara kortfattat berätta vad Amplicon gör för någonting? Amplicon är ett bolag som utvecklar konsumentprodukter baserat på vårt moderbolag Amplicures teknologi runt keramiska biomaterial. Och där vi lärt oss från Amplicure att titta på substanser, vad skulle kunna passa. Så vi startade Amplicon för ett år sedan drygt. Och har kommit en bra bit på väg med våra första produkter. Er första produkt riktar sig mot marknaden för tobaksfritt nikotin. Varför just denna marknaden? Därför att den är stor. Vi pratar om en alltså orala nikotinprodukt. Den här nya generationen vita nikotinpåsar är idag 250-270 miljarder kronor. Hälften i USA, sen Skandinavien stort. Den växer och vi har en teknologi som skulle passa eller passar riktigt bra för att visa upp en helt ny generation vita nikotin orala påsar. Du sa att marknaden att den växer här och då undrar man ju hur konkurrensen ser ut på det här området. Alltså, konkurrensen är stor. Det finns många produkter, framförallt i Sverige. Sverige är nog rätt unikt om man går in i affär och sina myriaden av produkter där alla ser likadana ut. Men grejen är att alltså, de flesta produkterna är rätt lika. Alltså, de ser ungefär likadana ut och de är förpackade på samma sätt. Leverera nikotin ungefär på samma sätt. Men det som saknas på den här marknaden är en riktigt liten produkt. Liten, men som kan ändå leverera nikotin och smak och känsla som de mycket större i format produkterna. Och det är där vi kommer in. Så vi har våra första produkter nu kommer vara mycket intressant och vi tror att de kommer ge en otroligt fin konsumentupplevelse. Nu var du kanske lite inne på det här, men skulle du kunna sammanfatta hur er strategi ser ut för att positionera, ska jag säga, er på marknaden? Vi kom ju med man kan kalla en generation 2, en helt ny generation produkter. Och vi kommer att för första gången visa upp de här och i Warszawa den 16-18 juni. På en mycket stor konferens för global konferens om nikotinprodukter. Och när räknar ni med att kunna lansera produkten då? Ja, jag kan inte göra några sådana förutsägelser tyvärr, men vi är så långt fram att vi visar en i princip färdig produkt om 2 månader. Så att det bör inte ligga så långt bort. Och om vi slutligen blickar förbi den här produkten, hur ser pipelinen generellt ut? Spännande. Och med många val så är det viktigt att vi väljer, för det finns ju en massa substanser. Dels kan vi då laborera med den här keramen för att få den att bete sig på olika sätt och leverera en substans. Så det finns mycket mer att göra inom nikotinområdet. Det finns också andra spännande substanser fortfarande inom konsumentområdet där baserat på keramen och vårt IP och patentskydd är riktigt spännande. Och då är det också så att vi har ju lärt oss mycket av det jobb vi gjort på nikotinsidan. Så att för nästa substans startar vi inte från noll utan kanske från 40-50 eller releaseprofiler, smaksättning, förpackningar. Så att det ska bli spännande. Men då tackar vi dig för att du kom hit, Thomas. Tack så mycket.